God morgon! God morgon! Är det lilla morgon? Ja. Vad ska du idag? Innebandy. Äntligen har du blivit frisk också. Alltid varit något varje lördag. Ja. Har du något gott? Ja. Flytta på oss? Ja. Vart spelar man innebandy då? I badhuset. Eller Högsborg. Ska vi dra dit då? Ja. Vi är framme. Ja. Hur känns det? Bra. Känns det bra? Mm. Ja, vad spännande. Får vi gå in och se hur det här funkar nu då? Jag vill ju bada här idag. Ingen is här idag. Ingen is. Och äckligt vatten. Grönt vatten. Mm. Men det är skete under. Mm. Jag visste parkeringen. Men du, hur fort gick träningen? Vad hände nu? Var det någon träning? Va? Var det någon träning? Nej. Vad var det istället? Inget. Gymnastikuppvisning. Här har vi. Och i onödan. Här har vi gått upp och ansträngt oss. Vet du vad? Vi åker nästa helg istället, eller hur? Hä? Nej, nästa här, nästa lördag. Ja. Då åker vi igen. Stackars Lia. Vad tokigt det blev. Ja. Vi fortsatte vår tur i alla fall. Vi ska se om det syns, men det är sån imma. Helt vitt. Det är varmt ut idag. Är det därför det är imma? Menar du? Tanden. Stackars pappa har så fått en tand. Åh! Jag blir lite trött. Oj. Lika här inne eller? Man är alla hemma. Vi kan gå rakt fram. Kan vi göra? Vad ska vi ha? Kalasgrejer. Lian. Varenda gång. Jag vill ha den här. Ja, ni älskar verkligen filtar. Jag önskar mig den här. Okej. Okay. Oj, titta vad skönt. Oj. Här är jag. Han är med. Jag gillar mattor. Mattor och filtar. Den gillar jag mest. Och mattor. Speciellt de där. Men du, eller plastgrejen, ska vi ta det på ÖB? Ja. Så de slutar för att få skit. Det här är pappa grejer, pappa ingenting. Pappa har skjortor. Vad gör du? Jag har sovit, mamma.
Du, ska vi inte köpa en sån här helium, blåsa upp heliumballonger med? Ja. Hade inte det varit superlätt? Ja. Hur många år fyller ni med? Men det kanske finns en mindre. Vi behöver inte ha så mycket. Hur många år fyller hon? Men hon har ju redan fyllt. Varför ska du ha kalas nu när du fyller år i december? Vad sa du, Linnea? För att jag inte haft något till party än. Har du inte haft party än? Nej. Ska vi ha drickglas och sånt? Annars har jag hittat jättebra. Alltså? Fotboll? Inte av ballonger, de har inget här. Hur många är det i varje? 6. Och här är... Hon säger det är 10. 9-10. Men alltså... Här är 16. För att det var 8 igen. Hur många är ni? 12. Och i den här så... Vi får köpa ett fast. Var har jag fått 17 ifrån? Det vet inte jag. Jag får 16. Så, mamma. Vill du 10? Ja. Men de här blir väl bra? Eller ska du ta mindre? Det finns mindre. Det måste vara en sån här, en pojk eller flicka. Mamma, det finns mindre såna här. Vet du vad, du får nästan prata med Linnea. För det är ju hon som... Större. Ska du ha en sån här? Bam! Ja. Men vill du ha guld alltså? Okej. Okay. Jo. Nej. Jag vet inte. Den var ju fin. Den rosa. Jag hade rosa, ja. Mm. Vad vill du ha? 45, 23, 7? Nej, jag vill ha sillen. Vad fyller jag då? Vad gör du? Han kämpar sig igen i väl. Hjälp han då. Det är jättebra. Det är rosa. Ska du ha en sån här också, bride table? Men jag tänker så här, det ska ju vara ett sportkalas så att alla kommer ju vara utklädda. Så jag tänker att det kan ju hända att folk har grejer. Du ska till exempel vara en cyklist. Ja, så du kommer ju ha hjälm och du visste ju att någon annan kompis... Ska jag ha hjälm? Ja, men kanske det hela tiden. Nej, Lia, lägg tillbaka. Nej, det är inte. Jag kan gå dit. Du kan ha det. Ja, du kan ha det en stund, men inte så att vi inte förstör. Super Mario. Super Mario, vad är det här då? Ja, jag tror det är så man kan lägga i saker. Aha, det är så här godis. Men vi har inte bestämt riktigt vad vi ska ha. Men det kan vi ta så. Jag tror det är... Vad mycket kalasgrejer de hade. Alltså, men du, Linnea, vänta lite. Nu har du tagit glas. Och såna. De ska ha pizzan på då, tänker jag. Och så får vi ha bara djupa tallrikar då till fikan. Ja. Men jag tänker att man kommer ju vilja dricka saft till fikan också. Ska vi ha såna då, eller ska vi ha plast? Mm. Men då får vi köpa två till. Ja. Gud vad många som får vara över till mig. Inga såna här. Så, men då ska vi ha mer såna här då. Nej, för att ja, fast jag tänker då behöver vi ha djupa tallrikar. Ja. Och det fanns inte här, så jag tänker det får vi köpa vita. Men det är ska vi ha sådana som ett pris då? Ska det vara priset? För att jag tänker att det gottiga har vi som pris. Ja. Men vet du vad? Ta med dem så kollar vi vad det finns där borta bland godiset. Så kan du ta med, annars får vi lägga tillbaka dem. Men att det ska vara en heliumpump. Ja. Alltså jag tänkte det är superlätt egentligen. Eller? Ja. Eller vad, eller finns... För då sätter man bara något längst ner då så att de ska stå upp, eller? Nej, de flyger bara upp i luften. Ja. Ja. Oj, ställ inte nu på någonting. Men ska vi ha? Vi måste ju inte ha kalotter. Ja. Ja. Men kan man ha vilka ballonger som helst till helium? Ja. Är
Vill du ha rosa, Linnea? Jag har blått. Men kolla där borta istället då, för då kanske du kan få massa olika färger istället. Men oj, finns det inte något storpack här? Här, för då får vi massa olika ballonger. Ja, det är så. Jo. Är det sådana bra ballonger? Ja, det är det. Det ser ut som att det är sådana bra ballonger. Micke, åt du sådana när du var liten? Nej. Aldrig? Har du aldrig smakat? De kunde man köpa för 1 krona när jag var liten, så gick man och köpte såna i affären. Nej. Men det är för små där, jag vill smaka på dem. Har du filmat? De smakar, nej jag glömde det. De sandar och ner om här. Ja. De här lika, man fick dem. Ja, av farmor. Ja. Mm-hmm. Nej, gud vad coolt. Oj! En pizza. Här har du en taco. Och här är det så. Nudlar. Här är pommes frites. Ketchup. Här är en hamburgare. Man går inte att se vad det är i. Jo, det är på framsidan. Vad är det här då? Det är sushi. Ja, det är sushi, Liam. Vet du vad det är? Det är fisk. Coolt. Där då? Är det en spaghetti? Spaghetti. En godis. Candy spaghetti. Oj, förlåt, Liam. Ska jag få en hamburger? Hamburger? Vill du ha en sån till lördagsgodis? Ja. Det är lördag idag. Yeah. Ska vi ha då? Du ska ju välja en dricka, det, eller hur? Och du har ju dina klubbor hemma, eller hur? Vad det du menade? Jag tänkte att du skulle ha en sån stor paket. Du, han fattar noll. Mm. Ja, han fattar noll. Rotsanklubba. Men nu valde Linnea att köpa flera små eller stora godispåsar, så gör vi små godispåsar av det i de här godispåsarna som du köpte. Vad bra, men känner vi oss nöjda så då, eller? Ja. Då går vi och kollar efter en god dricka till dig. Fanns det inte? Ja, men det ska vi också ha. Vi går och kikar. Ja. Vad införskaffar du? Dra inte den i golvet nu, Ralia. En bandy. En bike-klubb. Men jag vill inte ha den. Jag vill ha den där ute. Ja, man brukar ju spela ute. Vart har ni annars tänkt att spela? Jag tänkte inne. Är du galen? Då har vi inga fönster ute kvar. Vi får ett mål i köket och så får vi ett mål i hallen. Ja, säkert. Jag har en jacka. Eller mer. Jag har era jackor. Får jag ta den här i golvet? Nej, gör inte det förrän ni kommer hem. Blev det ingen innebandy får man införskaffa det själv. Ja. Eller hur? Akta alla bilar nu, Liam. Ja, det gör du. Men du, ni fick inte du någon innebandyklubba? Nej. Han var en hockeyklubba. Då blir pappa ledsen. Han vill också ha en. Jag kan ju precis ha den. Ja, den var för liten för han. Hallå! Den här är uppe i taket nästan. Spännande med helium uppblåsare. Ja, vill jag gå in i den? Ja, på 60-årskalaset hade vi såna. Ja, oj. Är det hamburgaren? Ja. Hur ser den ut? Så roligt. Vad säkert att man slicat den. Det finns säkert en liten öppning på då. Nej. Inte plasten. Lägg plasten på tallriken. Vi har precis ätit mat också. Och så inte så. Jaha, det går ju inte att äta den. Eller? Nej, men den går inte att äta, eller? Nej. Ska
Så får du äta. Du får äta salladen. Det ser ut som ärtor. Bananer. Tvål är det? Eller tror jag inte. Nej. Det här smakar. Tvål. Tvål? Smaka tvål. Du får gärna hämta en klubba. Vad har du för natta? Om du också vill ha en. Bandyklubban. Bandyklubba istället. Vad är det då? Ägg. Det här. Mm. Vad ska vi göra sen? Imorgon ska jag skicka på Nias trainer så då kommer jag få pengar. Mm. Och först lite kaffe. Var det gott? Nu ska jag äta kött. Ja, alltså det var ju inte... Den var färsk. Det är så här, bara flödar saliv här bak. Känner du det nu? I kindtänderna. Eller gör du det för mig? Det gör det för mig när du äter det där. Det smakar kola. Mm. Torkat kött. Det smakar kola. Vi har precis sett på Disneys Robin Hood. Mm. Är den bra, Lia? Ja. Vad är det här? Bara... Kul att du kan träna lite. Det är nog ketchup. Det är innebandy, men vi köpte innebandy. Mm, perfekt. Vad gör ni då? Åh oh, nej, vänta lite. Jag måste ändra kameran. Vi håller på att lära oss en grej som håller fast kameran. Mm, jag kan inte. Nej, jag kan inte riktigt. Jo, ska jag cykla? Pusten på sen. Den här, pappa. Mm. Vad förbereder ni? Vad är det imorgon? Cykel. Nej, men egentligen. Vet du vad det är? Cykelvasan. Nej. Vasaloppet. Vasaloppet. Nu ska jag cykla, ja. Vem kör Vasaloppet, då? Pappa! Jag sitter. Vet du inte vem som kör Vasaloppet? Just en mor, Johan! Han låter 12 år ifrån. Men så var kallad så att det blir rätt håll. Den måste ligga åt ett... Är det rätt håll? Johan är uppe i Sälen och kör Vasaloppet. Ja. Och ni ska sitta hemma och cykla Vasaloppet. Och titta på han. Ja. Se om vi ser han. Vad ska ni göra nu då? Ska ni sätta fast cyklarna? Eller ska du först sätta fast din cykel? Ja. Mm. Varför ska inte Linnea cykla det? För hon är lite sjuk. Mm. Och lite hostig. Jag är bara hostig. Ja, du har restsymptom. Ja. Nej, men titta här nu. Där är liten. Titta. Du måste lite efter det lilla hålet där. Mm. Vad gör du då? Nu ska vi se om jag fixar det här då. Jag letar efter dig, kameran. Yes! Köpte du också en innebandyklubba? Alltså det här ska ju bli så spännande. Nu ska vi se om jag kan fixa kameran här då, utan att mojsa till det. Det här ska ju bli så spännande. Heliumballonger. Kan vi testa igen? Nej, vi gör det på lördag. Är den rosa? Den är rosa. Då behöver vi ha någonting bara som håller nere ballongerna så de inte flyger upp i taket. Vad köpte du för ballong? Får vi se vad du köpte? Ja, det är lite allt möjligt här. Mm. Oh, nej, sorry, vänta. Så, nu ser jag dig. Ett par sådana här som är så här. Och så kommer det ut sådana här. Vad heter det? Serpentiner. Serpentiner. Vilken färg? Blå. Djupa tallrikar, typ till vad heter fikat. Mm. Och sen, vart är den andra? Ah, ja. Ett par... Det är typ som godispåsar, ja, eller? Här, priset kommer vara här i. Det är liksom priset på, vad är det du ska ha? Du ska ha på kalaset. Sportkalas. Ja, men vad ska ni göra på kalaset? Ska du ha några... olika tävlingar, typ femkamp. Precis, och då har du tänkt att ha det som alla får ju... pris. Ja. För härligt deltagande. Ja. Ja. Sen måste jag vara cykelsport. Här kommer du. Ja, och sen glas. Snygga. Man på mina händer. Ja. Oj, är du... Vi har tagit det däckerna. Ja. Vad är det? Ett nolla. Så för jag har ett också. Men här är nollan, så så här 10. Så, ja. I guld.
saker. Okej. Här har vi lite godis. Vad heter de? Ferrari och så är det hallon. Är det det du ska lägga i godispåsarna då? Japp. Göra lite olika. Japp. Mm-hmm. Och sen har vi Ferrari med päron. Det lägger vi också i den här. Ja. Som lite godis. Lite skummis här. Påskskum. Mm-hmm. Ja, det var nog den största godispåsen jag har sett. Oj, ser du inte mycket socker? Jo, men de, och så är de så stora. Ja, men om du tittar på dem. Vi köper ju aldrig godis i sån här som man plockar godis, utan du får ju alltid köpa de här små. Men om, ja, du ser, de är skitstora. De är inte lika stora som den. Ja. Ja, ni kommer ha mycket godis kvar. Nej, men den ska du väl också ha till godispåsarna? Ja, det är ganska mycket, men ja. Och sen så har vi hamburgare. Mini-hamburgare. De gillar du? Ja. Och att det är en förut, fast en stor. Ja, den var cool. Ja. Här är ettan till tio. Men gud, vad mycket godis du köpte. Ja. Ganska fruktkolor. Ganska mycket olika. De är goda, tycker jag. Yoghurt. Jag tror det är svarta vinbär. Mm-hmm. Apelsin, citron. Ja. Gud, vad stor den var. Mm. Och sedan... ett tallrik. Goal. Med fotboll. Ser vi pizza på den? Ja. Och sen ballonger. Massa ballonger. Färgglada. Mm. Sen tror jag inte det var något mer. Nej. Jo. Ja, såna här ska vi ha på kladdkakan. Just det. Du har tänkt, först ska vi käka pizza när de kommer. Och sen leker vi eller kör femkamp eller sjukamp eller vad vi nu tar. Ja. Och sen kör vi, vad skulle du ha nu då? Kladdkaka, chokladbollar och glass. Och sen köpte du ju både... chokladsås och kolasås. Ja. Ganska mycket. Men ja. Och det ska tilläggas att du är ju inte van. Vi kan inte köpa sånt här annars. Så att vi ska vara i en lokal och Liam ska vara hemma hos mormor. Och det är därför vi kan ha och sen saker som han inte... Och sen har jag köpt en till sån. Ja. För det ska bli väldigt mycket. Däremot så behöver ju allt vara glutenfritt. För du har ju en kompis som behöver ha det glutenfritt. Så det är ju bra att vi redan kan baka det. Det här var de andra. Hur många var det påsar? Kollar du det? Det är 8. Ja. Vad bra. Så vi har typ, och här var det också 8 och där var det också 8. Så 16 totalt av allting har vi. Perfekt. Men här har vi ju... Kanske mer. Vänta. 32. Ja. 32 glas. Ja, ifall man typ kanske tappar allt på golvet. Nej, men vi ska ju äta en gång och då behöver man ju dricka. Ja. Och sen ska vi ju fika. Ja, men det finns ju mer glas över. Ja, jag menar det. Mm. Men du, vi öppnar inte dem nu. Vi öppnar dem sen där borta i lokalen. Men då får du planera lite lekarna och så då, så att allt är färdigplanerat. Ja. Och Liam har redan sagt vad det är vad du ska vara för sport. Ja. Mm. En cyklist. Yes. Det känns som att det är mycket mer kvar här, men det är andra inte så roliga saker, menar du då? Nej. Nej. Ja. Det är bara mina saker. Ja. Oj, men gud, vart tog du vägen där? Men vet du vad? Då byter jag rum igen och ser hur det går för pojkarna. Hej då! Så skruvar du den?
du ska göra? Jag ska bara rakt i hålet. Nej men titta, det står ju cykeln. Hur? Aj. Du ser bara i hålet. Det var också bara i hålet. Är det nya cykeln? Vad har du för snygg tröja på dig? Kisioko. Får vi se? Pappa tryck tröjor. Trollhättan sok. Då får framsidan. Det är sok och en tve. Vad ni grejar. Jag tror att du kommer när det är som krångligast. Jag kan återkomma om en stund. Det var ju tur ändå att du skulle cykla imorgon, Dalia, när det inte blev någon innebandy idag. Men vi jag hinner... skulle inte orka båda säkert. Tror du det? Tror du inte det? Jag tror det. Jag kommer innebandy tjejer som den skor innebandy. Va? Du vill inte ut och gå inte innebandy. Nej. Vad gör du? Och ljud. Men vad har hänt? Vad är det? Nu har jag en block. Det har du inte. Här får du fuska, pappa. Men pappa! Hej, Alia! Vet du vad? Jag har gjort äppelpaj. Jag vet det. Är du sugen? Aj, jag kan drabba. Åh, gör mål. Du är inte sugen. Vad ska du ha? Tycker du inte äta några mål? Ja, det kan jag. Jag kan viska dem mål. Han var med bara en gång. Så lobbar du. Vet ni vad vi ska göra? Nej. Ska vi inte göra? Vad ska vi göra? Vi ska ta och fika lite. Sen ska vi åka ner till stan till biblioteket och kolla på vad morfar gör. Vad gör han då? Han föreläser eller står och ställer ut sin bok. Vad är det då? Om lille Oskar. Vad är det där då? Vad eventet heter. Oh! Jag kan kolla upp eventet till vi åker vad det heter. Ja, men är det typ inte biblioteksmässa eller vad heter biblioteksdagen? Det? Det är säkert någon mässa. Bokmässa. Är det bokmässan? Det är biblioteksdagen, men det är sån här. Det är bokmässan i Trollhättan. Oh. Ja. Pappa, är du beredd? Nej. Då får vi åka ner och stötta morfar lite. Japp. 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 Men först fika. Har du fått det du vill ha i? Nej. Man. Hur ser du ut om du får den bästa glassen? Vad ska du ha på? Strössel och marshmallows. Du är det där. Det här spelar jag och min bror hem hos farmor och farfar. Ni var små. Jag frågar farfar hur det ser ut hans hus. Spelar ni innebandy? Ja, det skjuts under allt. Fönsterrutan på takelugnen och flexsystemsgaller. Och... och vet du vad? Nej. Säger du nej hemma? Men du öppnar inte den nya för den ska vi ha till kalaset. Ja, men den nya ligger med här. Ja? Mamma, ja? Jag råkade en sjö i den studsaren. Jag fångade den så. Mm. Ska vi se? Abba, yes. Nej, vi ska inte visa igen. Nu fikar vi.
Vi har hittat en ny app på tvn, Disney-appen. Mm. Alla gamla Disney-filmer. Och den riktiga Robin Hood. Det är Robin Hood jag vill ha. Det är Robin Hood jag vill ha. Var morfar duktig? Yes. Jag tror att vi säger att vi ses imorgon, va? När ni ska cykla cykelvasan. Eller cykla... cykelvasan. Nej, det är inte cykelvasan. Det är ju... Gud. Vasaloppet. Bra. Nej, jag säger mamma! Precis som du sa det så kan jag få det. Vasaloppet. Så då tränar ni med det. Så får vi se om vi ser Johan på... Oj! Johan på tvn. Ja. Vi ska till din pappas. Mm. Det kommer inte där inne. Mhm. Nu ska vi se här. Vi cyklar. Vi kan sitta här och titta. Mm. Ja. Snart är det Mello. Får vi se om det är några bra Mello-låtar. Ja. Ja. Då säger vi ses imorgon. Yep. Morgon. Hej. Kör du Vasaloppet? Ja. Har du gått i mål? Ja, för länge sedan. Men sen siktar att min svärsta går i mål. Inte tills Johan går i mål. Va? Inte tills Johan går i mål. Nej, tills han ettan går i mål. Var det bra då? Ja, jag kör 12 mil. Och vem cyklade här förut då, som jag glömde att filma såklart? Liam. En halvtimme var han med. Nu kommer han ju. En halvtimme cyklar du. Vad roligt. Mm. Vet du vad, vi kan klistra in en bild här. När du cyklar, för jag var inne och tog kort på er. Pappa, ja. Nu cyklar jag för länge sen. Va? Där cyklar jag förut. Kolla vad det regnar på dem. Ja, stopp. Alltså det måste vara så jädra tungt att köra idag alltså. Ja, men det är liksom blött. Ja. Det var ju pappa. Några, de berättade i början som dumpa med skidorna. Så du har maskan eller? Hon som fick ta sig, eller? Nej, hon ettan. Förlåt, hon spillde samtidigt som hon stakade. Nej. Jo. Jo. Hon tar idag, eller? Och du då? Du får inte cykla idag. Men du är nästan frisk nu faktiskt för att träna. Ja, jag har ju så här att spela inne på mitt rum. Här kommer du, men nu ska du göra dina vackra armband. Armband! Ska du inte visa några? Jag vill inte cykla den med kallt vatten. Snart. Ja. Är den ren? Jag tar nya här. Ja, jag kommer. Du fick så fina pärlor av mormor ju. Jag gjorde den här. Här är kameran. Ah! Oj, vänta lite. Du, så. Ja, man ser inte. Så. Fotboll. Fotboll? Står det på engelska? Ja. Ja. Jag bara okay. Gjorde så här på den. Ja, vi behöver inte se ditt hårfäste. Och sen? Du får hålla en hand bakom så när du visar. Gjorde jag den. Så fina, det ser ut som du har köpt dem. De är verkligen jättefina. Och sen gjorde jag liknande av de här. Rätt så fina. Ja. Det är så speciella pärlor, de är liksom platta. Så himla fina. Du har även gjort örhängen. Ja. Men de har du inte här va? De har jag inne hos mig. Ja, jag har gjort till dig. Ja. De har jag till och med haft på jobbet. Så fina. Jo, men där har du ett par faktiskt. Som du bara satt på. Ja. Man fick med de här då. Mm. Guldiga och så kunde man ta i saker. Ja, det blir liksom ingen riktig skärpa men... Ja, de är så läckra i alla fall. Japp. Yep. Ska vi fortsätta att gå och titta på Johan när han kör vasan? Japp. Yep. Och tydligen pälla lite också då. Nästa är det kalas. Och tack för att ni har tittat. Hej då!